Nu går vi över och pratar om något som jag tycker är jätteintressant, som jag hoppas att många av er tycker är väldigt intressant, för det är kanske det här man... När ni nu börjar förstå den här världen så kommer ni nog inse att det är här som det börjar bli liksom, här vi kan börja göra saker nu på riktigt och det är här vi kan börja ligga i framkant. Många av de saker jag pratar om nu går inte i praktiken att göra på något vettigt sätt idag eftersom webbläsarstödet är si och så. Ni kommer att märka, jag tror jag har nämnt det innan, eller jag minns inte om jag har nämnt det innan eftersom jag har så många klasser nu så blandar jag ihop vad jag har sagt till vem, så därför får det bli lite repetition om jag redan har sagt det. Men här blir det ganska tydligt vilka webbläsartillverkare som är verkligen med på banan, eller med på tåget, vilka som springer lite efter tåget och vilka som nästan bara lunkar på i bakkant, tyvärr. För här ser man nu när man tittar på de här API:erna att Chrome med Googles Chrome, Mozilla Firefox, det är lite de som sitter i loket här nu då och tuffar på. Det är de i mångt och mycket som är snabba med att implementera de nya standarderna, experimentera mycket, driver på, plockar upp det som är på gång, försöker standardisera det och jobbar väldigt aktivt med det. Därmed inte sagt att Microsoft och Apple säkert ligger på latsidan, men Microsoft, de gör vad de kan, känns det nästan som. De försöker implementera, de ligger lite efter, så de försöker springa ifatt det här tåget, men de har goda intentioner när man tittar på vad de jobbar med just nu och sådär. Apple, tyvärr, måste jag säga, verkar, jag får lite känslan av att Apple idag börjar bli lite vad Microsoft var när de var som störst på 90 början 2000-talet, att de nästan är lite så här, vi kan köra vår egen väg, vi kan vänta och se, så behöver vi inte lägga energi på det, utan blir det något så hakar vi på, annars kör vi vårt eget spår. Och det är lite synd, speciellt kanske i Sverige då, eftersom Apple är en så stor aktör på smartphone-marknaden, så håller det tillbaka lite, speciellt när det kommer till de här bitarna. För ni kommer att märka när ni tittar så ser ni, det finns stöd i Chrome, det finns stöd i Firefox. Fanns inte stöd i Microsoft eller Apples webbläsare. Och i praktiken gör det svårt att implementera. Nu finns det i väldigt många fall till de här API:erna så finns det olika så kallade polyfills, alltså att man kan uppnå ungefär samma resultat som om man använder de här nya API:erna då på andra sätt, hacksigare sätt. Och då kan man nyttja de här polyfillerna och de här biblioteken för att ändå kanske få till funktionaliteten och på sikt när Safari till exempel börjar stödja de här API:erna så får de också den nya rekorden då och det kanske blir lite snabbare och lite bättre. Jag kommer inte idag att kunna prata om alla API:er som är på gång, det är hundratals, det får ni utforska själv, men jag kommer att ta de jag har identifierat som sådana API:er som jag tror blir väldigt spännande att ha koll på. Jag tror att varenda sånt här nästan API som jag tar upp här kan ni nästan se som att här skulle man kunna bygga nya spännande produkter kring som ingen riktigt har börjat med ännu eftersom som det är hyfsat nytt. Allt är inte jättenytt, men mycket är. Vissa saker har vi kanske hoppat över lite tidigare som jag vill ta upp som HTML5 Canvas till exempel som vi inte har pratat så mycket om. Allt det här kan man säga, det började med HTML5 när det presenterades. Så hade man en lite annan syn på det här med webbteknik. Man började prata mer om API:er. Man sa att de här API:erna är en del i HTML5. Allt kommer vi inte att hinna implementera till det datumet, utan vi kommer att jobba vidare med vissa API:er. Många API:er kom nästan in under det här paraplyet med HTML5, även om de inte ingår i HTML5 överhuvudtaget. De är separata API:er som webbläsarna har implementerat utan att de är en del av HTML5. De har bara en egen standard helt enkelt. Men HTML5 har på något sätt blivit samlingsnamnet för hela den här liksom framtida webbläsarkulturen eller webbläsaren som en riktig applikationsplattform. Men tänk på det att ibland kan man höra så här, men den där coola tekniken ingår i HTML5. Det är inte säkert att den gör det. Det kan mycket väl vara ett eget API, ett egen standard. Men paraplyet på något sätt brukar vara HTML5. Det första vi ska titta på och som jag vill nämna, det är det här som heter Webworkers. Webworkers, vi pratade service workers för ett par veckor sedan. Och då introducerar jag den här tanken på att en service worker har sin egen
tråd. Vi har vår huvudtråd i JavaScript. Service Worker kör en helt egen tråd som är separerad från den här huvudtråden. Och det gjorde ju att de här två faktiskt kan köra parallellt och oberoende av varandra, för de kör i praktiken i helt egna trådar. Eller helt egna. De fick egna köer, men de kör i egna trådar i webbläsaren, ska jag säga. Det gjorde ju också att de här två köerna kunde ju inte jobba mot samma resurser. Va? Vi sa det att en service worker till exempel kan inte jobba mot domen, för att domen är reserverad för huvudkön. För annars skulle vi helt plötsligt få problem att båda försökte uppdatera samma A-tagg till exempel, och så kommer det bara bli jättekonstigt, och vi vet inte egentligen vad resultatet blir, för det beror på timing och sådana här saker. Så därför har man den här separationen. Jag sa också då att service worker är en typ av kö som vi har, men att det finns flera olika typer av köer. Och web workers är den första typen av sån här worker som man implementerade. Det har funnits i ganska många år nu. Och det är egentligen för att möta det här behovet av att man vill ha kod som kan köras vid sidan av huvudtråden, eller huvudkön, för att hindra att vi får problem med att låsa upp huvudkön, så att vi inte skriver skript som ligger och snurrar i en massa loopar i huvudkön. Vi kan se hur man gör det här i praktiken. Alltså vad det här skulle kunna vara, det kan ju vara som så att vi skriver ett webbaserat spel där det behöver göras vissa uträkningar och sådär som är ganska tunga. Kan man tänka sig att man lägger ut dem i en så kallad worker thread eller en worker, och så meddelar den här worken tillbaka till huvudkön. Hopp, nu har jag kommit fram till att vi håller på att krocka. Och så kan man liksom hantera det, eller vad det kan tänkas vara. Det kan också vara sån sak att ni vill börja separera. Ni vill ha ett separat lager i er applikation som snackar med servern och hämtar ny data. Och när den får ny data så trycker den in den i en databas och serverar er med den. Skulle man kunna göra härifrån, skulle man också kunna göra från en service worker, vilket verkar bli den kanske standardsättet att jobba med service workers på. Vi ser ett enkelt exempel. Lite HTML-kod uppe. Vi vill räkna ut primtal, tror jag det är. Vi vill räkna ut primtal, bara i oändligheten vill vi fortsätta att räkna ut primtal. Så fort vi hittar ett nytt primtal vill vi skriva ut i den här spannen här uppe. Och det här har vi löst med den här algoritmen här nere som ligger i while true. Och skriva while true i huvudtråden i JavaScript, det är ju inte så bra, va? För att då vet ni vad som händer. Den kommer ligga i huvudtråden, eller huvudkön, och aldrig släppa kön. Och hela webbsidan fryser. Vi kan inte göra någonting. Vad vi kan göra dock, det är att använda en worker. Och då ser ni på översta raden här, så skapar jag mig en new worker. Här finns inbyggt i webbläsaren, ligger på window-objektet, så bara skriva new worker. Vi talar som parameter till eller argument till konstruktorn, talar vi om vad filen heter med koden som den här worken ska ha. Så den får alltså en helt egen fil, på en helt egen JavaScript-fil. Det som händer då är att den där JavaScript-filen kommer att laddas och den här worken kommer att köras igång i en egen kö i webbläsaren. Sen börjar vi lyssna, vi sätter en event-lyssnare på den här worken och så lyssnar vi på typ av event som är message. Så att vi väljer alltså att lyssna på worken. När worken får ett meddelande, så, eller skickat meddelande, så kan vi ta emot det här meddelandet. Worken här, worker.js som vi ser här nere, den har den här while true nu. Så den, vi gör ingenting, vi låser worker-tråden, men det spelar ingen roll för den, eller worker-kön, för den är ju helt ensam. Det är den, om vi, så länge vi inte förväntar oss att få meddelanden till den kanske, då kan det vara ett problem att låsa den så här. Och så ligger vi bara här och räknar ut primtal. Så fort vi hittar ett primtal så anropar vi metoden postMessage som finns inbyggd också då i workern. PostMessage, den skickar ett meddelande med argumentet här som data. Då skickar vi det primtalet vi hittar. Så när vi hittar ett primtal skickar vi det. Då kommer vi att kunna ta emot det här uppe och sen kan vi ta och skriva ut det. I början så kommer ju det här att rabbla på väldigt fort, men sen ju längre tiden går så svårare blir det att hitta primtalen, och kommer det att gå lite långsammare. Visst, sen vet vi inte hur webbläsaren implementerar den här while true. Det kan ju betyda att någon CPU eller någon kärna någonstans går upp till 100% och så vidare. Så det kanske inte är en optimal lösning ändå. Men vi låser inte kön i alla fall. Skulle vi välja att göra det här i huvudkön, då skulle vi behöva tänka på att kanske dela upp den här while-loopen i olika event. Så att kanske vi kör 1000 iterationer. Sen sätter vi en timeout på 0 millisekunder och sen kör vi 1000 nästa när den timeouten har gått. Bara för att släppa kön var 1000 liksom
tusende iteration så släpper vi in någon annan. Men det är fortfarande en lite farlig väg att gå, kanske att göra så mycket uträkningar i huvudtråden. Så typexempel man kan göra. Ännu bättre kanske det är att ha en server någonstans som är väldigt duktig på att räkna primtal med ett språk som är optimerat för den typen av uträkningar. Och så låter vi den servern skicka meddelande till oss när vi hittar nya primtal istället. Men ja, det kommer ju lite senare. Då måste vi också prata om serverbaserad webbprogrammering. HTML5 Canvas, alltså det där var bara egentligen, jag vill bara kasta på er lite nya eller saker här så att ni vet att de finns. Ni får jättegärna testa på dem, det är inga svårigheter. WebWorkers har ganska bra stöd idag, om det inte är till och med 100%igt, så ni kan köra med det. Detsamma gäller Canvas, jättebra stöd idag, och sämre för några år sedan. Canvas handlar om att skapa grafik som är kanske av lite mer vektorbaserad grafik. Ni har säkert nu i grafiska tillämpningar har ni säkert börjat skilja på rastergrafik och vektorgrafik. När jag använder Illustrator eller något liknande för att skapa vektorgrafik. Då kan ni Illustrator så kan ni ju exportera era skapelser i SVG-format till exempel. Eller ett liknande vektorbaserat format. Och sen så kan ni importera det i en canvas. En canvas är egentligen bara som en vit duk på sidan. Ni kan skapa er en vit canvasduk. Och sen kan ni lägga ut vektorgrafik och sen kan ni börja på den här canvasen behandla den här både vektorgrafiken och, nej, nu tänker jag fel, det är rastergrafik i canvas, jag blandar ihop, förlåt. Vektorgrafik, det är SVG. I det här fallet med canvas så är det rastergrafik, alltså pixelbaserad grafik, så då är det ju inte Illustrator utan ni kan plotta ut information och sen kan ni modifiera den här informationen och jobba med den här informationen. Minns jag inte om man kan jobba med vektorbaserad information i Canvas också. Men typexempel är såna här saker. Här ser vi någonting som görs då i realtid så renderas det i någon form av Game of Life-spel här. Så simulera någonting i realtid med grafik som då genereras. Den här typen av saker kan ni göra med Canvas. Om ni tittar på de här populära spelen som jag nämnt innan, Slither, Agar, och allt vad de heter, den typen av webbaserade spel, så är det ju Canvas-grafik som ligger i botten och så renderar man grejer ovanpå det här. Så för typ av enklare grafik, ni vill skriva kurslistningar, sådana här grafer, den typen av grafik så är Canvas alldeles utmärkt. Det är någonting man kanske, det är ganska många som väljer på den här sista uppgiften att inkludera en canvas i en av sina fönster. Det kan vara att man gör en enkel ritapplikation eller någonting. Man kan göra en Pictionary-applikation över chattprotokollet som man implementerar där i över chatten så att man kan sitta och spela Pictionary mot alla andra i klassen om man vill. Alltså det finns den typen av applikationer lämpar sig det här för väldigt, väldigt väl. Nu ska vi se. Gå och jobba med foton väldigt väl också i Canvas om ni vill påverka fotorna på olika sätt. Lägga på filter, den typen av applikationer så kan ni använda Canvas också. Något som är extremt hett och börjar bli väldigt, väldigt hett nu. Det är webb eller VR i allmänhet med virtual reality. Årets julklapp känner ni till numera. Vi har alla de nya headseten som kommer med HTC Vive och PlayStation och Oculus Rift. Den typen av liksom fullvärdiga VR-upplevelser. Oculus Rift. Ja. Det är så chansar lite där. Ja, ungefär. Men tre olika headset i alla fall med VR-upplevelser. Och sen finns det ju de här cardboard-historierna man bara sätter sin smartphone i och kör via. Idag det som gäller om man ska utveckla applikationer för de här så är Unity med C Sharp är det som är kanske det man bör lära sig just nu om man vill jobba med VR. Men eftersom ni kan webben och JavaScript så kan det vara bra att veta att det finns ett API som heter WebVR
som jag tror fungerar i senare versionerna, om inte den senaste kanske versionen av Chrome. Om det då funkar på den senaste versionen av Chrome i Android kanske också. Det får ni gärna testa ni som har Android. Om ni går in på den där webvia.info så finns det massa demon och så man kan testa i så fall där i bara direkt i webbläsaren utan att behöva installera något. Men det är helt enkelt en standard för att skapa VR-upplevelser som webbapplikationer. Att kunna göra spel för VR på webben istället för att behöva utveckla det här för Unity på den typen av mer stationär plattform, utan att ni kan faktiskt skapa saker för VR som fungerar överallt istället då. Och det är kul att Google ligger bakom det här. Jag tror det började som ett lite mer, inte kanske Google-baserat API, men att det nu ändå är en, de är med och driver på utvecklingen här. Så jätteintressant, och här kommer vi säkert att se jättemycket hända de närmsta åren nu då. Hand i hand med det där så är det ett litet äldre API som finns. Det här äldre API heter Gamepad API, eller Gamepad är API. Helt enkelt så att om ni ansluter en spelkontroll, vad det nu må vara, till er dator, så kan ni via det här Gamepad API ligga och lyssna på Gamepad Connected-eventet på Windows-objektet. Så när Gamepad Connected-eventet avfyras så kan ni läsa av vad är det för enhet som användaren har anslutit här. Jaha, det är en Wii-kontroll som har framåt bakåt de här knapparna A, B och C och D, och kan få information om de olika knapparna. Det här håller man också på att komplettera nu så att man ska få in VR-kontroller som ska bli kompatibla med via det här API, så att man kan få information om var VR-kontrollerna befinner sig i rummet då. Vilket blir intressant när man tittar på VR. Men så vill ni bygga spel eller olika typer av verktyg där ni vill kunna styra med en spelkontroll, så finns det alltså ett API för det. Det tror jag har hyfsat stöd faktiskt i webbläsaren eftersom det har funnits med ganska länge nu. Det här tycker jag är spännande. Oj, nu har jag inte det med mig här. Ah, ja, den ligger i min väska. Physical web är ett begrepp som är myntat av Scott Jensen på Google för, vad kan det vara, 4 år sedan, något sånt där. Och när jag var på en liten resa i San Francisco så träffade vi Scott och pratade lite just om det här. Och jag fastnade lite för det redan under presentationen han höll. För att det är ett ganska intressant koncept. Samtidigt ungefär som det här kom så har ju QR-koder exploderat. Ni vet de här, man sätter någonstans så ska man ta upp telefonen så ska man scanna koden. Och så tas man egentligen till en webbadress egentligen då. Oftast det QR-koden gör, för att den har bara en webbadress embeddad i sig. Det här är en lite motsvarande tänk, fast istället för att du ska scanna någonting så ligger det beacons som bara sänder ut med low energy Bluetooth, sänder ut en URL till omgivningen och bara säger: här finns jag heter så här och här är en URL till mig. Tanken är då att kanske i en busshåll på en busshållplats. Man kommer till busshållplatsen. Då sänder den här ut bara: här är jag är den här busshållplatsen. Vad användaren gör är att man tar upp sin telefon, man öppnar notiscentret och där ser man, eller inte notiscentret, man öppnar som en widget. Så ser man, ja, här finns tre beacons i närheten. Det finns den där busshållplatsen där. Ja, det finns en parkeringsmätare här borta och kaffeautomaten. Och så väljer man busshållplatsen, klickar på den, då tas man till applikationen för busshållplatsen. Det kan ju vara att man kan köpa biljetter där. Det kan ju vara så enkelt att man ser när nästa buss kommer. Alltså, det bestämmer vi. Det är bara en webbadress. Vi kan ju göra vad vi vill på den webbadressen. Så ett väldigt, väldigt enkelt sätt att bara kommunicera ut en webbadress. Och det kallas då physical web. Sen finns det massvis med olika användningsfall för det här. Och man kan nyttja det här på lite olika sätt. Mycket i det här också ligger att det ska vara non-intrusive. Alltså att det ska inte vara påtvingande. Det får inte vara som så att ni går förbi H&M liksom på Storgatan. Bara ding, ding, så bara kommer det upp så här: H&Ms beacon säger att ni kan gå in och köpa den här för 25% rabatt. Utan
man måste själv aktivt välja. Om man står på H&M så tar man fram appen och säger ah, det finns det där plagget liksom kan jag gå fram till och så klickar jag på den spiken och då kan jag få upp någon applikation som visar någonting om det här plagget till exempel, eller den typen av produkt eller vad det kan tänkas vara. Finns ett demo här, finns jättemånga demo om ni går in på den här adressen. Men här är ett demo som visar hur det här skulle kunna fungera med en parkeringsmätare. Vi kan titta på den, trodde jag. Har de tagit bort den? Nej, vänta, jag tryckte inte på knäppjack. Ska vi trycka på den? Jag tror inte jag har ljud, men det gör ingenting. Vad som händer här då, det här är en parkeringsmätare på stan. Och när man kommer i närheten av den här är ju för iPhone då. Så får man en liten notis här där det står att där är parkeringsmätaren. Klickar man på den. Det som händer är att då öppnar man applikationen för just den här parkeringsmätaren. Och de här synkar över en molntjänst då, så att när man betalar i den så ökar den liksom den här parkeringsmätaren. Det här kan ju vara vad som helst. I det här fallet var det en parkeringsmätare. Det kan ju tänka sig att det där är en läskautomat. Så att man bara går fram till automaten och så får man upp. Jag köper en sån och så kommer produkten ner då. Så bara ett sätt att förflytta gränssnittet på någonting på något sätt utan användaren, vilket gör också att man kan få in sådana här saker som betalningar till exempel, vilket kan vara svårt annars. Det är ju inget svårt att välja så att säga en läskburk med knappar på maskinen såklart. Problemet är ju att genomföra betalningen också. Det här är ju ett sätt att slippa fysiska knappar på enheten och bara förflytta det till användaren istället. Det här blir än mer intressant tycker jag när vi också tittar på andra nya API som man kan kombinera tillsammans med det här. För som jag sa att i det här fallet så skickar parkeringsmätaren ut sin adress. Och appen går in och besöker den adressen och på adressen så finns det en applikation. Eller telefonen besöker adressen, på adressen finns en applikation och så kör man igång den. Vi måste alltså ha nät och vi måste gå och kommunicera via en molntjänst på något sätt hela tiden. Nu då så har det visat sig att det kommer ett nytt API som heter Bluetooth, Web Bluetooth API. Och Web Bluetooth API tillåter webbläsaren att direkt ansluta mot Bluetooth-enheter utan att för den skull att man måste, om ni har försökt para saker med Bluetooth så vet ni att det kan vara lite sådär jäkla jobbigt ibland. Alltså man ska ha någon kod och så ska den matas in och så ska man hålla på sådär. Men det här API är väldigt, väldigt smidigt så det bara tillåter att man kopplar upp sig mot Bluetooth-enheter väldigt, väldigt enkelt via webbläsaren istället för att gå via operativsystemet direkt. Det gör ju att det här, alltså då kan man helt plötsligt ha ett beacon som snackar med telefonen och telefonen hämtar ner en applikation alternativt bara ansluter direkt emot den här enheten. Utan att på något sätt enheten behöver vara uppkopplad mot nätet. Det kan ju vara som så att ni har lampor hemma som ni vill kunna styra, men ni vill inte att lamporna på något sätt är uppkopplade mot nätet av någon anledning, säkerhetsanledning till exempel. Då kan man nyttja den här tekniken att ni, så fort man kommer nära lampan så får man upp den, klicka på den, ändra färg på den eller tända och släcker eller vad det kan tänkas vara. Så Web Bluetooth, väldigt nytt, tror det släpptes eventuellt i våras eller något sånt här. Finns säkert att prova i Chrome skulle jag tippa på. Kan jag inte exakt kompatibiliteten i huvudet men det är nog där ni kan börja försöka få det här fungera. Helst vill ni nog kanske testa det på en Android-telefon eller Chrome i eventuellt. Jag har svårt att tro att det funkar i iOS på Chrome utan det är nog en Android-telefon och Chrome som ni vill testa det på i så fall. Men Web Bluetooth kombinerat med Physical Web Beacons. Där kan man nog hitta mycket spännande att göra om något år eller två. Någonting som jag inte har nämnt så mycket som blir aktuellt nu när ni skriver den här sista uppgiften. Det är något som heter Web Components. Och när ni skriver applikationer så börjar ni nu märka att i vissa fall kanske de här små, ni skriver väldigt små applikationer. Och ni skulle vilja återanvända dem på flera olika webbapplikationer eller flera olika sajter. Det kan vara så enkelt som en liten widget som bara visar väder eller något sånt där. Eller något lite mer komplicerat.
Det skulle vara rätt så schysst att ha ett sätt att paketera dem, och det har ju folk tänkt på såklart. Och det finns ett initiativ som heter Web Components som är just det här att kunna skapa mindre delar av webbsidor och distribuera dem här på ett schysst sätt. Det bygger på fyra stycken nycklar. Något som heter Custom Elements som jag kommer till. HTML Import, Templates och Shadow DOM. Templates bör ni vara hyfsat familjära med vid det här tillfället i kursen, för det har ni säkert testat på. De tre andra där är ganska nya, men vi ska gå igenom dem lite snabbt bara så att ni får ett hum om vad det här är. Det första är Custom Elements, eller web, som är en del av Web Components. Då. Custom Elements är möjligheten för er som utvecklar att skapa nya HTML-element utan att de behöver vara en del av HTML-standarden. Ni kanske kommer på att bara, shit, det skulle vara rätt nice att ha en flagga. Så här, man gör alltid på alla sajter man bygger, så ska man ha en så här välja språkflagga. Och den har alltid samma funktionalitet. Ja, det är en A-tagg med en bild inuti. Det är en ganska enkel liksom grej. Men, och sen så ska den alltid göra samma sak. Så där. Men ni måste alltid skapa en image och ni måste skapa en A-tagg och ditten och detta. Vore det inte schysst att kunna ha en HTML-tagg som heter flagg bara, eller flagg icon. Så lägger man ut en flagg icon så får man allt det där på köpet. Och det är det ni kan göra med custom elements. Nu har jag inte hunnit göra något exempel på det, men jag kan visa ifrån, ska vi se om det är här jag har det, standarden. Ja, här till exempel finns det just det här exemplet. Ni skulle kunna göra så där då. Att man skapar ett eget element som heter flag icon, country, NL, och så visar man en holländsk är det väl, flagga i det fallet. Om vi tittar på hur man gör det här, jag ska inte gå igenom allt, men bara så att ni får en hum. Ni kommer nog känna igen det mesta. Ni använder class-attributet i det här fallet. Givetvis kan ni göra det här med prototype chain och hela det som ni kan sedan innan. Men i det här fallet så skapar ni en ny klass flag icon som ärver HTML-element. HTML-element är alltså de element som finns på sidan. Konstruktorfunktionen för dem. Ni skapar en ny konstruktorfunktion som anropas HTML-elementets konstruktor. Ja, vi skapar oss en intern country code bara för att hålla reda på det här. Sen sätter vi upp lite grejer här. Det här är för att hantera när den förändras och hur vi hanterar det, hur vi skickar tillbaka country code och så vidare. Men det kan vi hoppa över. Det viktiga är den här nere. Define, custom elements.define, flag icon. Den här talar om för webbläsaren att ja, jag har skapat mig ett custom element. Jag vill döpa det till flag icon och det ska vara den här klassen som är det här custom elementet. När ni har gjort det, exekverat den raden kod, sen kan ni börja använda flag icon i webbläsaren. Ni kan skriva det i HTML-koden och webbläsaren kommer att rendera upp det utifrån hur ni har beskrivit det här i er klass. Ni kan ju givetvis också göra en klassisk document create element flag icon om ni vill det. Eller så kan ni skriva new flag icon. Så ni har tre olika sätt egentligen på att skapa elementen sen när ni väl har gjort det. Det här är första steget. Det här gör inte så jättemycket just nu, men vi kommer till det strax. Men det här är första steget till att förstå vad man kan göra med web components. Nästa steg är att använda något som heter HTML imports. Hur många har skrivit så här POP-applikationer eller något liknande? Känner igen det här att man har så här import och så brukar man import header, import footer och så slår man ihop allting som man delar upp i filer. Det har varit rätt schysst att ha det i HTML, va? Alltså, ni har märkt att när ni i första kursen skrev HTML-dokument, ja, då fick ni ju upprepa den här förbaskade menyn, va? Om och om igen på varje sida. Trots att det bara var samma kod eller footern eller header, ni fick upprepa det helt enkelt. Med HTML-import så slipper ni det. Nu ska vi se här vilken det var jag skulle visa. Det kommer jag inte ihåg. Är det den? Ja, den kan vi ta. Här kan vi se ett exempel. Ni kan skriva så här. Link rel import. Ni känner igen det här från link rel stylesheet, va? Link rel import. Och sen skriver ni en href till en annan komponent eller någonting ni vill importera. Så i det här fallet så vill jag importera en annan HTML-sida här. Och i den så har jag bara i den components.html har jag bara lagt lite HTML-kod.
vilken som egentligen. I det här fallet så väljer jag att det är den koden i sin tur hämtar CSS och JavaScript och sådär. Kan vi helt plötsligt börja gruppera våra saker. Om ni bygger ett memory-spel till exempel som ska leva på samma applikation som en chatt. Inte vad det skulle kunna vara för uppgift man gör det, men tänk att det skulle kunna inträffa så småningom. Då skulle ni kunna börja dela upp det här i olika imports. Ni skulle kunna ha allt som rör chatten skulle kunna ligga i en chat.html där den läser in alla resurser som rör chatten. Ni skulle kunna ha en del som läser in alla resurser som rör memory. Får ni det väldigt snyggt uppdelat, så löser webbläsaren och slår ihop det här. Webbläsaren löser också så att ni inte får cirkulära referenser och sådana här bitar. Här är alltså möjlighet att ta vår komponent, att verkligen dela upp det så att vi har saker och ting att det ligger på olika ställen. Visst, det finns nackdelar såklart. Delar ni upp det så här så kommer ni få många små skriptfiler. Ni får många små CSS-filer. Det hade ju varit bättre att bara ha allt i en fil har jag ju sagt, för att då slipper ni ju göra massa request, massa anrop till servern. Det där är dock den där sanningen att man ska göra få request, det gäller HTTP 1, första versionen av HTTP. Nu har vi version 2 av HTTP, vi kommer att prata mer om detta i nästa kurs. Men i version 2 av HTTP så är det faktiskt som så att det kan vara en fördel att hämta flera små filer. Jag har sagt det förr att det behöver inte vara en nackdel att hämta många små filer. Så just den här tekniken lämpar sig nog ganska väl att köra tillsammans med HTTP 2. Kanske inte HTTP 1 alla gånger, men det kan vara bra att tänka på i alla fall. Jag sa det också att ni slipper sådana här cirkulära referenser. Om ni skulle råka inkludera samma sak så ni får någon loop så kommer den att bryta det själv så att det finns inbyggt i det här. Jag ska inte säga mer om den, men det kan vara bra att titta upp. Templates kan ni nu, W3C-templates, klona, bla bla bla, känner till det. Då kommer vi till det sista steget i Web Components, så det är Shadow DOM. Ni vet vad DOMen är. Ni vet hur man tittar på DOMen i webbläsaren. Ni öppnar Inspectorn så kan ni titta där exakt hur DOMen ser ut, vad som finns där. Det man kanske inte ser där, eftersom jag tror att ni måste i Inspectorn någonstans under inställningar, måste ni välja att visa Shadow DOM. Det finns nämligen en skuggdom som ligger bakom DOMen som ni jobbar mot i JavaScript och den heter Shadow DOM. Där finns saker som förvisso syns, men som kanske inte direkt syns ut i den vanliga domen. Om ni lägger in en videofilm med videotaggen på en HTML-sida och tittar på den här så får ni en fin videospelare. Ni får framåtknappar, bakåtknappar, ni får så här progress bars, stoppa ljudet, ja ni vet, så här, maximera. Var kommer det ifrån? Är det liksom en bild eller var kommer det ifrån? Nej, det är faktiskt HTML-kod som ligger i den här shadow-domen, alltså bakom den domen som vi ser. Så aktiverar ni det i webbläsaren så kan ni gå in och titta i videotaggen. Då ser ni att videotaggen är uppbyggd av div-taggar, bilder, dittan och dattan, SVG-grafik kanske, för att skapa de här kontrollerna. Så det finns en dom bakom domen. Och den där är helt skild ifrån så att domen inuti en videotagg, det är en liten dom bara. Den påverkar inte den yttre domen på något sätt utan den lever i sin egen värld. Och det betyder att i den domen, när man kodar i den shadow-domen, så behöver man inte tänka på att man råkar påverka någonting utanför. Om vi tittar på det översta exemplet här. Vi har en template här med lite kod i. Den här koden som är i templaten tänker vi oss nu att vi ska lägga i shadow-domen för vår flaggikon eller vad det var vi höll på att jobba med. Alltså en egen komponent. Om vi hade skrivit så där, p color orange i vanlig CSS, då vet vi vad som händer va? Då färgar vi alla p-element på hela sidan det orangea. Men i det här fallet så vill vi ju bara färga det som rör vår egen komponent. Och det kommer att hända per automatik. För när den där koden läggs i shadow-domen så påverkar den bara element som finns i den shadow, samma shadow-dom. Så har vi p-taggar där i, blir de orangea men ingenting utanför. Sen skapar vi ett nytt element, en ny web component som extendar HTML-elementet. Det var det vi såg vi gjorde tidigare va? Med custom elements. Skapa en konstruktor som anropar sin super. Här skapar vi en shadow DOM. Vi talar helt enkelt om att vi vill ha en
en shadow på vårt befintliga objekt, vårt befintliga HTML-element. Det här HTML-elementet vi håller på att göra. Och det skapar man på det här sättet. Vi väljer sedan ut vår template här uppe. Vi kopierar innehållet i templaten. Vi appendar templaten in i den här shadow-domen. Och sen registrerar vi vår komponent. Och voilà, kör vi den här VC som vi valde att döpa den här komponenten. Om vi lägger ut den i vår HTML-kod så kommer det där att bli i VC så kommer det stå, när vi bara skriver sådär, så på användars, när användaren tittar på det här så kommer det stå Hello Component. Man kommer alltså se Hello Component kommer det att stå och den kommer att vara färgad orange. Men tittar vi domen så kommer vi bara se det där elementet. VC-elementet. Vi ser ingen Hello Component eller någonting i den. Om vi inte öppnar Shadow-domen i Inspectorn. Fixa inställningen för det, öppna den. Minns jag inte om jag har gjort det. Nej, jag tror alltid att jag kör Windows nästa år. Det gör jag inte. Inspektera. Ska vi se här om vi har något kul och spännande. Section. Ja, det var inget bra exempel. Nej, jag får återkomma, ska se, för jag hinner knappt att leta upp något bra exempel på det. Men ni kan i alla fall, sök på hur ni aktiverar Shadow DOM i er webbläsare för att kunna titta på det. Så kan ni börja undersöka hur komponenter är uppbyggda. Men slår man ihop dem här nu då? Slår vi ihop dem här så kan vi alltså skapa oss egna HTML-element som innehåller en shadow DOM så vi kan bygga upp dem och bli liksom väldigt stora och fina men bara trots att vi bara presenterar en enkel HTML-tagg. Nyttja templates till det också. Och vi använder HTML-import för att paketera det här. Vi kan paketera våra templates tillsammans med skriptfiler för den här lilla komponenten. HTML-filer, allting kan vi paketera snyggt och prydligt i en sån här HTML-import om vi vill det. Och så kan vi publicera det här som en egen komponent i våra applikationer. Så det är ganska kraftfullt. Ni kan ju till exempel om ni vill så kan ni börja använda HTML-import om ni bara vill lägga era template-filer någon annanstans än i indexfilen. Så läsa in dem med HTML-import till exempel. Går alldeles utmärkt. Men kontrollera kompabiliteten här för det är lite si och så. Just det. Och vill ni börja jobba med det här på en större skala på riktigt så kan ni använda Polymer. Polymer löser det här för er. Det är ett projekt från Google som har packat och gjort att ni kan skriva den här typen av applikationer även i webbläsare som inte stödjer det här. Nu ska vi se. Nu hoppas jag att du går ut här. Kan man då skapa typ någon form av Frankensteins monster att man skapar en som du hade som exempel VC att den VC-taggen är i en IMG-tagg med en A-tagg. Så att i memory-spelet då som exempel så är bilderna en IMG-tagg och A-tagg i samma. Jag hoppas att frågan hördes, men annars bara eftersom det är första gången jag testade det här så upprepar jag då. Kan man liksom skapa någon form av, som du sa, Frankensteins monster här, att det är bara man lägger saker i den här, i memory, att man kan lägga A-taggarna och bilderna och allting. Absolut. Alltså i memory, man skulle kunna göra det på flera olika sätt. Man kan tänka sig att memory är en webbkomponent. Så att man går bara in på en sida så skriver man memory. Har ett attribut kanske size lika med 2 så får man det 2x2. Skriver man 4 får man ett A och så vidare. Då. Och i det så ligger allt kod. För logiken, för spelet, allting. Det är lite svårare för användaren att hitta koden också om man vill försöka fuska. Man skulle också kunna tänka sig att man väljer att bryta ner den i flera olika components. Att varje bricka är en egen component. Så att ni kan skriva så här brick liksom. Istället för att behöva skapa alla A-taggar och sådär. Att de har sina egna klickhanterare. Så att det går ju att hitta sin egen nivå på det där såklart. Man kan liksom publicera en hel webbapplikation som en komponent. Eller bara en liten del som en komponent. Ni får gärna skriva på distans om ni hörde William när han pratade. Så vet jag det.
WebRTC har jag inte nämnt innan. Nej, det har jag inte. Nu har vi test, eller vi har nämnt och pratat om WebSocket för att kommunicera med en server. Det är inte som så att ni alltid vill kommunicera med en server. I vissa applikationer vill ni kommunicera direkt med en annan klient. I så kallad peer-to-peer-kommunikation. Ni vill kanske skriva en Skype-dödare som gör att ni kan direkt i webbläsaren börja kommunicera med andra utan att behöva gå via en central server hela tiden. Utan ni bara gör en uppkoppling mot en annan webbläsare och så kan ni videochatta till exempel. Då kan man använda WebRTC som är en standard för detta. Den i sig drar nytta av en massa andra standarder, eller ni får använda den tillsammans med till exempel MediaStream som också är ett API. MediaStream ger tillgång att använda till exempel kameran, mikrofon och så vidare. Givetvis blir användaren tillfrågad och får godkänna. Men via det här Get User Media kan ni tala om att nu vill jag ha tillgång till användarens webbkamera. Och så kan ni få tillgång till den och så kan ni börja jobba med den. Det finns ett Media Recorder API om ni vill börja spela in den här sessionen. Så kan man göra det. Spela in, får ni det här i OGG-format, sen kan ni skicka upp det där till YouTube eller låta användaren ladda ner det här från webbläsaren och spara det lokalt. Och det här fungerar med två olika typer av connections. Peer connection, direkt uppkoppling mot en annan användare och där kanske det är främst tänkt för video och bild som man använder där. De första demorna de gjorde med det här för några år sedan var just en videoapplikation mellan Mozilla och Google-teamet där de kopplar upp sig mot varandra för att dema att det här faktiskt funkade mellan Firefox och Chrome. RTC Data Channel kan ju vara intressant i spel eventuellt, att man behöver skicka snabb data mellan två klienter i ett spel för att synkronisera någonting. I spel är det också så att man ofta måste gå via servern, eller i alla fall ibland också, för att synkronisera saker, kontrollera att ingen fuskar och sådär. Så att det går inte helt lämna åt till klienterna eftersom det är så lätt att modifiera klienterna. Men ja, kanske om man är lite smart på något sätt med kryptering och annat så kanske det går att lösa förvisso. WebRTC.org, kolla upp det om ni är intresserade av den typen av applikationer. Det var någon som gjorde sitt sista projekt i årskurs 1, gjorde en WebRTC-chatt förra året. Jag tror det var Per i tvåan som gjorde det. Så att funkade jäkligt bra. Så att absolut värt att titta på. WebGL är ju en sån här teknik som kommer att göra mycket för spel på webben och även realtidsgrafik eller olika typer av grafik på webben. Det här ger oss som webbutvecklare tillgång till att skriva kod som körs mot grafikkortet på datorerna. Vilket man kanske snarare tänker på att man har fått skriva C++ eller någonting, något liknande tidigare. Men nu kan man via det här API:t så kan vi köra 3D-accelererad grafik direkt på grafikkortet i webbläsaren. För några år sedan så portade man, eller använde man väl Unreal 3-motorn tror jag för att göra ett sånt här Epic Citadel-demo som var rätt så stort. Nu finns det ganska mycket spel där ute som man kan titta på för att visa hur det här fungerar. Här är ett Paperplanes.world som ni kan testa. Nu kommer alla sitta och kasta flappersflygplan här bara för att visa det. Men ni tar upp er telefon tror jag, går in där. Sen kan ni vika ett plan och så kan ni kasta det med en kaströrelse med telefonen, tappar den inte bara. Eller om man skickar iväg den som en Pokémonboll eventuellt. Så det här är realtidsdata då. Det här är allt eftersom folk, nej man ska hålla telefonen sådär. Här är det folk som kastar in pappersflygplan. Det här är grafik som genereras på mitt grafikkort i datorn just nu då. Så att webbläsaren blir en plattform inte bara för textbaserat material utan även den här typen av material och spel. Vilket ställer då krav när vi tittar på saker som tillgänglighet för det blir ju än mer komplicerat. WebAssembly. Många har ondgjort sig över att man inte kan skriva riktig lågnivåkod i webbläsaren utan att man måste skriva och nöja sig med JavaScript. Nu finns det möjlighet att skriva riktigt lågnivåkod med hjälp av det här WebAssembly API. Så att för de som verkligen vill det och vill kunna skriva riktigt optimala applikationer så har man de möjligheterna nu också. Jag nämner inte det mycket mer än så. Vi pratade om det här med att betalningar och sådär tidigare. Det kommer nu ett Payment Request API. Jag tror det
tror det är Google som driver på det här. Misstänker att det här kan funka rätt så bra i Android kopplat till Google Pay, heter det? Ingen som har Google Wallet kanske eller något liknande. Ja. Jag antar att Google har ett betalningssystem, eller jag vet att de har det, men jag kommer inte ihåg vad det heter. Men det lär var synkat med det här. Det är faktiskt som så att Apple inte är helt oävna att även gå med här. Alltså koppla Apple Pay, nu har vi inte det i Sverige nu, men koppla det till det här payment API:et också. Så på sikt så kan ju det här bli ett API som blir fruktansvärt intressant för alla som gör någonting. Helt plötsligt kan vi börja ta betalt för våra applikationer, ha en App Store som är helt webbaserad, distribuerad, behöver inte gå via en central App Store. E-handel, allting skulle ju kunna gå väldigt mycket smidigare än idag med hjälp av det här API:et. Så jag tror det här är på sikt ett jättespännande API att ha koll på. Det fungerar att dema och köra, så att det finns lite olika sätt att testa det också, så att man i utvecklingssyfte, så titta gärna på det om ni tycker betalning är intressant. Att ha gjort ett sånt här, att ha gjort en applikation som nyttjat betalnings-API så här under tiden som student, det är nog bra när man visar sitt CV för arbetsgivare så småningom, är ju bara tips. Kan jag tänka mig i alla fall. Och det finns så många mer. Geolocation API för att ta reda på var användaren befinner sig. Battery status för att få reda på batteristatus. Jättebra när ni utvecklar applikationer. Ja, ni ser att användaren har bara 10% batteri kvar. Ni kanske inte bör pumpa på med 1000 beräkningar i sekunden i applikationen. Ni kanske kan skära ner till en beräkning i sekunden. Okej, att datan blir lite laggigare, men det drainar inte batteriet. Vibrator API för att komma åt vibratorfunktionen i enheter för att kunna notifiera om man skriver fel i ett fält, till exempel i en som man fyller i, så kan man ge en liten subtil skakning. Ambient light API så att den enheten kan känna av, eller er applikation kan känna av hur ljus lokalen är man sitter i. Aha, nu blev det mörkt, då kan man skifta till night vision läge i applikationen så att man inte visar massa vit, liksom trycker på med massa vitt i användarens ansikte. Device orientation, hur det här är vänt och så vidare, hur telefonen är vänt. Skulle jag vilja sätta en stor sån här liksom bara sign här, vad ni bör kolla, som jag blir för varje dag som går mer och mer bara säker på att det är den nästa väldigt stora sak, så är det service workers som vi pratade om här för några veckor sedan. Det här med att möjligheten att för er att skriva kod som lägger sig i webbläsaren, lyssna på trafiken mellan er applikation och servern, kan göra val där. Få applikationerna att köra offline på ett bra sätt. Kan få notiser skickade till sig även när användaren inte ens är inne på er applikation. Användaren skickat meddelande i er chatt, stänger ner chatten. När användaren sen får nät igen, kopplar upp sig för man var offline. Då skickas meddelandet iväg i bakgrunden trots att applikationen är nedstängd. Alla den typen av möjligheter gör att service workers troligtvis är den teknik som gör att vi kommer att kunna utmana native applikationer med webbapplikationer. Det finns riktigt, riktigt mycket spännande som är gjort där, speciellt hos Google. Och det verkar, alltså, som jag förstår det nu, jag sa ju det när jag pratade service workers, att Microsoft håller på att implementera det, men Apple fortfarande avvaktar. Men jag tror att service workers, det är säkert en sån grej, att börja många användare och börja implementera det, så kommer Google-plattformen att få en sånt uppsving av det. Eller hela Android-plattformen kommer att bli så stark på grund av det. Så att jag tror att man från Apples sida kommer att välja att gå in i det där rätt så fort. Att de har det under consideration kan ju fortfarande betyda att de redan har det implementerat någon annanstans än i open source-projektet. Bara det att de väntar lite för att se. Det är klart, alltså Apples affärsverksamhet bygger väldigt mycket på en stark iOS-miljö. Med en App Store där man kan kontrollera allt. Webben kan man inte kontrollera. Och det, jag tror att Apple är lite rädda för det. Medan Google alltid har haft en väldigt stark hållning mot att det här ska vara öppet. Google tjänar sina pengar ändå bara man använder webben. Liksom, medan Apple tjänar sina pengar på hårdvaran och att man kör det lite mer inlåst. Så att det är nog en intressant, det kommer vara ett intressant liksom så här spel där.
de närmsta åren för att se vad som faktiskt kommer att hända. För jag tror att det kommer att ta något år eller två. Ja, minst två år tror jag det tar innan Apple får in det här. Så lång tid kommer det nog ta. Men som sagt, Android är redan där. Ni kan installera en webbapplikation och få den att kännas som vilken native-applikation som helst idag på en Android-telefon. Så att det, ja, det är en spännande utveckling. Jag hoppas att ni vågar, ni som känner att ni ligger bra till i kursen nu, att ni kom igång med den här sista uppgiften. Var inte rädda för att dyka in i något API ni tyckte lät intressant och utforska det lite närmre. Försök göra någonting mot det här API-et. Okej, om det blir lite buggigt att det bara funkar i någon webbläsare och om den är nightly build och dittan och dattan. Men det är viktigare att ni testar och försöker än att ni når exakt hela vägen fram. För jag tror att börjar ni jobba med de här API-erna så kommer ni att upptäcka så många möjligheter på vägen hela tiden. Så ja, var inte rädda för att dyka in i det här. Okej. Bra. Då är det som så att det här var det sista föreläsningstillfället innan jul. Imorgon står det handledning på schemat. Tyvärr inte vi här. Har vi kommit på. Så att vi får göra någonting åt det. Jag kommer att vara kvar här en liten stund också efteråt om ni har några frågor på campus just nu. Det var inte så välbesökt på handledningspasset idag, kan jag säga. Det var två på distans där. Så då tänkte vi att det kanske inte gör något att vi inte har något imorgon. Fast jag misstänker att eftermiddagspassen är kanske de man gärna går på. Vad har vi kvar? Vi har en peer instruction, va? Som jag tror ligger tisdag nästa vecka. Mm. För många kurser, för vi har en på måndag också. Men det är inte för er. Då borde det vara någon handledning i samband med det också. Misstänker jag nästa vecka. Om det inte är det så kan vi ta och flytta morgondagens dit. Så att det finns det i alla fall. Sen, julveckan. Ni har 11 veckor den här perioden. Julveckan kan man se som lite så här ledig vecka. Alltså mellandagarna, men jag kommer att vara tillbaka här den 2 januari och det är väl då någon gång vi brukar dra igång igen. Jag kan hinta om att troligtvis så kommer alla restpass nu som vi kommer att köra, alltså de här restexaminationerna, kommer troligtvis att ligga 2, 3, 4. Jag tror det är, sen är det 13 helg. Så i början där efter nyår kommer nog restpassen att ligga. För sen är det ordinarie examination veckan efter, sen börjar de nya kurserna. Och vi måste hinna köra igenom de som vill köra rester, vill vi köra. Efter nyår där. Och då blir det också rest på examinations 2 i den här kursen. Så att ni vet det. Eller 1. Eller någon av uppgifterna i föregående kurs. Så att allting egentligen upp till nu kör vi en rest på efter nyår. Men det blir tidsbokning som vanligt på något sätt. Det kommer ni, bara håll koll på kursens sidan så dyker det upp. Ni kommer ha möjlighet där i alla fall. Så, frågor om någonting. Nej, det verkar inte så, va? Då får jag väl helt enkelt önska er, om jag inte ser, kommer inte att se alla här innan jul, så jag får önska er god jul och ett gott nytt år. Och så ses vi på andra sidan med lite goda examinationer av den tredje uppgiften. God jul på er!